my god, tänk om han friar nu. Tänk om det nu. Alltså, oh my god, Tamara. Nej, men gud, friar han? Nej, gud. Men gud, är det John och han som står och väntar? Fingern symboliserar liksom vår kärlek. Ja. Bra jobbat. Prisma. Hörrni, det är en ny jävla dag och det är exakt lika varmt som igår. Men vem fan är jag att klaga? Jag får inte klaga nu, kan jag bara säga. Alltså, hej baby. Den här vloggen ska börja med lite som nästan förra vloggen gjorde. Eller var det vloggen innan? Jag håller typ inte rätt på dem längre. Vi ska gå och kolla när Ivys pappa, min man. Han är ju inte min man än, men han är fattar pojkvän. Det låter så jävla barnsligt. Och så här pojkvän, vi har väl fan barn ihop. Men den där jäveln har inte friat den. Ja, oh, herregud, det lär väl inte hända, eller som sagt. Men vi såg och kolla när han spelade lite thai-boxning. Spelar och spelar. Tränar framförallt. Vi börjar den här jävla vloggen med exakt det jag sa. Thai-boxning. Välkommen till en ny jävla vlogg. Alltså, jag vet inte om ni hör nu, men hör ni elledningarna precis ovanför mig? De är elledningar, de är dragna på så jävla sjuka sätt. Så jag kan säga så här. Någon kommer snart omkomma här under av de här elledningarna. För något kommer ramla ner snart. Och något kommer snart gå åt helvete. Alltså, nej, de är inte dragna på rätt sätt, det kan jag säga. Så säker är jag på min sak, om man säger så. Så jag måste upp en sak på en gång som vi har pratat om på Instagram. Vad gör vi om John friar här nere? Alltså du vet, jag har börjat slå mig mer och mer för att ni skriver till mig och bara, oh my god, han kanske faktiskt friar. Alltså, jag vet inte längre då vad vi gör, för att, precis, jag har korta naglar. Det är liksom så här, jag kommer säga nej. Alltså, jag kommer säga nej, du får göra om det här, John. Jag tänker inte liksom säga ja till min förlovning med korta naglar. Det är för fan katastrof. Och ja, det är flera av er som har skrivit, ja men du kan ju göra om dem nu i Thailand. Nej, han får faktiskt vänta med frieriet. Eller, ja. Vet du vad? Allt annat i vår relation är ju bara kaos. Det har väl alltid varit kaos. Han är kaos, jag är kaos. Och vi är bara kaos i huvudet. Så det känns också som att så här, det kanske är ett ypperligt tillfälle för honom att liksom fria på mig. Det kanske är bara så det ska gå till helt enkelt. Alltså nu är vi snart framme. Och du vet, varje gång jag tycker att det är jättekul att kolla på när John tränar. Dels för att jag blir så jävla imponerad av hur duktig han är. Men också jag tycker bara det är kul liksom. Men jag känner mig som en sån här riktigt tönt flickvän, ni vet. Som står och bara, oh, you're doing great, honey. Och sen filmar man bara, nu får jag skärp mig. Åh, jävlar, nu jävlar, nu är vi här igen. Ja, ni hör ju. Jag älskar att han bara, hi Clara. Och bara, japp, jag är här igen, ja. Precis, det är jag som aldrig tränar, men jag är här och tittar. Precis det är jag. Jag älskar att första dagen kom jag hit och bara, yeah, I want to book every day now. I'm here for a month. Alltså, en gång har jag varit här. John har tränat klart och nu, hör och häpna, vi har slått på stort. Vi har köpt luftmadrasser nu för 400 miljarder. För att jag kände så här, när vi ändå är här en månad, varför ska man sitta och snåla med att så här, nej inte idag, är det för dyrt? Och sen bara, sen har månaden gått och så blev det aldrig någon luftmadrass i poolen. Och jag vill ha en luftmadrass i poolen. Så nu blev det det. Och så blev det så här, titta typ såna här byxor till Ivy. Alltså jag hade kunnat köpa en riktig så här ful tröja till Ivy härifrån, bara för att det känns här Thailand, knallrosa. Jag sa till honom, jag betalar 400 baht för den här om du blåser upp den. Och det verkar gå så där nu, eller? Nej, nu så. Nej. Jo, nu. Nu jävlar. Jo, nu kommer det luft så du slipper. Jag lovar, Dora kommer bli jätteglad att vi köper den här. Hon kommer tycka att det är jättehärligt att ha den i vattnet. Eller hur? Ja. Alltså jag drömde i natt och jag blev så ledsen. Hur väckte jag dig, älskling? Nej, sötare. Hur väckte jag dig? Älskar dig. Vad sa jag? Älskar dig. Men vad sa jag sen? Sen sa jag drömde. Okej, bara så.
Ja, ungefär så där lät jag när jag drömde den här mardrömmen i natt. Men vad sa jag? Älskling. Först väckte jag dig. Ja. Så du älskade mig. Ja. Ja, då sa jag, jag drömde en jättehemsk grej. Och John bara, vadå? Att vi gjorde slut. Att vi gjorde slut, älskling. Och vad sa du då, älskling? Hon hade tårar i ögonen. Och vad sa du då, älskling? Det kommer aldrig att sluta. Då sa du aldrig, aldrig. Förstår du? Där kommer ni. Let's go. Let's go home. Och ska du äta frukost kanske? Ja. Ja, ska vi gå hem först då? Ja. Vi går hem först och kollar läget med de andra. Och nu kommer det bli många som blir glada för den här, det vet jag. Så, nu är vi tillbaka hemma. Och Stefan och Tamara har vaknat. Och jag vill bara fråga er, hur glada är ni på en skala att jag har köpt en luftmadrass för 1 miljard kronor? Jag är så precis så admired it. Men så vi vet att du kommer att kopiera den. Nej, det kommer jag faktiskt inte. Nej, men det kommer jag faktiskt inte då, eller Tamara. Utan ni kan få låna den. Dara, hur glad är du för den här? Jätteglad. Du ska använda allihopa ska jag använda den. Mm. Jag sa ju det, John. Alla är oroliga. Alla är oroliga. Kommer vi verkligen få använda den? Kommer vi verkligen få testa den? Men nu ska vi gå och äta frukost. Och jag kan säga så här. Tyvärr är min mage fortfarande körig. Jag vet inte vad det är. Om jag typ kanske har fått salmonella eller någonting. Jag vet inte om man ska testa det eller... När jag googlade så lät det bara som av salmonella. Alltså det går bara över. Jag vet inte, men... Igår fick jag världens kramper i magen när jag hade ätit. Och fick ta en tuk-tuk hem. För jag fick såna kramper i magen. Och jag kan fortfarande säga att det rinner ur röven. Precis så. Så jag har så jävla ont i magen. Så att nu... Jag är så sugen på att ta min morning glory eller fried chicken garlic and pepper. Men då tänker jag att jag kanske bara ska ta lite kokt ris. Fy fan vad tråkigt. Men det kanske, är dags att ta tag i den här dagen och testa om det funkar så att magen får vila lite. Men, och så kanske jag måste lugna mig med alla shakar, alla mina mango-shakar och allting. Jag dricker typ 3 om dagen. Jag vet inte om det kan vara de som är en bidragande faktor till det här. I don't know. Någonting är fel och vi måste ta reda på vad det är. Sexy lady. Sexy lady Dora. Den 3 små rätter. Kolla, 3 små rätter. 3 små Dora är ju, alltså hon sa igår, hon bara, det är någonting jag inte gillar med Thailand. Jag bara, vadå Dora? Maten, det är samma mat hela tiden. Jag bara, ja det är du som väljer samma mat. Du har ätit massaman curry i typ 5 dagar i sträck. Oj, jag har trott med massamannen. Massamannen, ja. Och det är mycket sött maten. Ja, det är mycket socker i maten. Men alla andra åker till Thailand för att det är så god mat. Det är bara du som är konstig nu. Jo, men kanske jag måste smaka någonting annat. Så nu är vi här vid vårt stammiställe. Och kolla bara vad trevligt. Stranden precis bredvid. Här är vårt bord. Vi intar väl våra normala platser som vi brukar ha. Då sitter jag här. Så nu säger Dora, hon bara, det finns 3 rätter jag gillar hemma i Sverige. Det är tre små rätter. Jag bara, men det är väl Kina mat. De här 3 små rätter är väl Kina mat. Ja. Du äter inte så mycket thai-mat. Men här... Men... Oh, men det är mycket sött. Det är inte som Colombia. Så här är Dora hela tiden. Hon bara, vet, även om vi har godare mango. Alltså, du vet, även om mangon är 110% gott liksom. Då säger hon ändå, då säger hon så här, hon bara, i Colombia då är den så här god. Eller om man säger det är varmt. Du vet John, kommer du ihåg vad hon sa när vi landade här? Det var varmt, men inte som Colombia. Men det var inte så varmt. Här om de måste så här. Men för mig... Ja, det bara rinner om. Men hon bara, Colombia är mycket varmare. Jo, det är mycket varmare. Men du gillar ju Thailand. Jo, Thailand är jättefin. Okay. Och Colombia också. Jan, hon kan inte bara säga Thailand är vacker. Hon kan inte ge oss den. Du. Nej, det är jättelika. Det är jättelika. Men Colombia har platsen som är jättefina. Men Thailand är... Thailand har inga platser som är fina. Jo, all... Alla platser på Thailand är jättefina. Kan jag här... De skojar mycket. Jag såg inte så som de säger. Ja, nu säger man inte sa så. Du kan ta 3 små rätter där, så äter vi nu. Nu äter vi. 3 små rätter. Och jag, Dora. Steam rice. Ät, sa jag.
Ät så hon. Ja, exakt. Ät så hon. Vi håller nu på att prata om så här, John och jag har ju X på varandra, självklart. Man har ju varit ihop tillräckligt länge för att man har ju X på varandra. Det är väl inget att ljuga om. Det är ju inte så att jag var med John mindre. Jag älskar honom nästan mer för dem med Xen. Och John och jag kan ju garva tillsammans när vi är så här. John gjorde precis en grej när jag filmade honom upp. Man har självdistans. Exakt så. För att jag filmade honom nu när jag gick upp på stranden och så posade han lite. Jag bara, åh, ick John. Ick, ick, ick. Och typ igår när jag skulle prata thailändska igen och ingen förstår mig, då får han en ick på mig också. Och så frågar vi Tamara och Stefan, jag bara, vad är era ick på varandra? Vi har inga. Vi har. Alltså, Stefan är icklös. Men vadå icklös? Nej, vi har. Det är klart det finns grejer ni stör er på oss varandra. Ja, men exempelvis men inte stör det. Alltså. Vadå, du stör inte om Stefan sitter och posar in i kameran? Kolla, hon skrattar. Ja, det är inte. Men jag gör ju inte det. Hur ska du ställa på det? Jag är inte det. Du gjorde det nyss! Ej, Stefro, vad menar du? Men exempelvis, jag vet ju min på mig själv. Det är att jag köper om samma mjölkprodukt tills jag har en kollektion av alla mjölkprodukter. Det är sådana saker, det är sådana här saker som finns så hemma. Vi har fem mjölkpaket. Eller jag sitter och lyssnar på Elvis. Alltså, vet du vad de håller på med? Det är som du vet att vara. Nej, men vet du vad det är? Det är som du vet när man är på intervju och bara, säg en dålig egenskap med dig själv. Man bara, envis. Nej, att man säger envis när man vet att det är typ en bra egenskap också på en jobbintervju. Man säger, jag är envis, men det är för att jag vill få jobbet gjort. Ja, exakt. Men det är så ni håller på med nu. Alltså, så här, jag stämmer på att de köper lite många mjölkpaket. Vad är det? John, ska vi hitta Xen på dem? Ska du och jag hitta Xen på dem istället? Jag känner Stefan var bra. Ja, okej, men du kan ta en Xen på Stefan. Och så tar Stefan en på dig. Vad sa du? Han posade ju. Nyss, han stod här nyss. Hur då? Nys, framför. Men Clara, vad är ni? Vad hade du för ick på mig? Nej, men jag känner inte det tillräckligt väl, Tamara, för att ha ick på dig. Jag tycker inte vår vänskap är där än. Nej. Att vi ska störa oss på varandra. Nej, jag tycker faktiskt att du är en fantastisk människa, Tamara. Nej, jo, det tycker jag. Det är sant. Jo. We'll go shopping. Nej, vad är de säger, Mean Girls? Hör du? Hop in, loser. Let's go shopping. Precis. Hop in. Get in, loser. We're going shopping. Gud, Mario 1 och 2 är på nu. Så, är du redo att åka? Nej. Jo. Är du redo? Det är så här. Come in, loser. We'll go shopping. Men det är exakt vad vi ska göra nu. Och vi ska snart berätta vad det är vi ska handla. För idag är en stor dag, eller hur? Ja. Idag är det nämligen Alla hjärtans dag. Det är nämligen Alla hjärtans dag idag. Och om jag ska vara helt ärlig, jag är inte ett jättestort fan, men det är Tamara. Och Tamara är verkligen så, hon sa till mig häromdagen, hon bara, Clara, nu är det Alla hjärtans dag. Om jag inte får rosor idag så gråter jag. Och jag är typ lite såhär, vad ska jag med rosorna till här i Thailand? Jag vill hellre ha. Vet du, om jag ska säga det själv, om John verkligen känner mig, vet du vad han ska ge mig då? Nej. Då ska han ge mig en massage, Tamara. Nej, men Clara. Han ska boka den tjejen som jag gillar på massagestället och boka en massage till mig. Du menar allvar? Va? Poesi eller någonting? Poesi? Nej, men typ ett brev. Ett dikt. Något sånt där. Åh, fy fan vad cheesy. En dikt. Ska John säga att du säger. Ditt leende tindrar som stjärnorna gör. Varje kväll du är så fin. Nej, men gud, jag kan nog inte tänka på något cheesy. Alltså, på tal om X, det hade varit en ick för mig. Nej. Och på tal om ick, innan vi åker så måste jag bara säga en grej. Jag har kommit på att din ick för Stefan är, eller jag har skapat de här ixen, och John har även skapat ick som Stefan har på dig. Och vi har kommit på dem, men de vill inte erkänna, det är det här paret ni vet som är såhär, vi är så kära och allt är så perfekt. Man bara, men snälla, skrapa lite på ytan, det är klart det finns grejer att skrapa på. Ja, så hur som helst, då har jag kommit på så här. Stefan sa precis, han bara, gå in och tvätta munnen lite, du har ätit sjögräs och grejer. Tamara går och äter sjögräs, både dricker och äter sjögräschips. Och det, jag bara, ja, ick, det där är en ick. Jo. Och sen satt Stefan med sin mobil och typ posa, och då var jag så här, åh, ick. Och sen hade Stefan även så här lockgrejer som han stoppade in i öronen när vi snorklade igår. Då stoppade han in och jag bara, vad är det han har i öronen? Tamara bara, nej, men det är för att inte få vatten i öronen. Jag bara, åh, ick. Alltså du, nej, vill man ha öroninflammation?
Men Tamara, du förstår ju vad jag menar. Alltså, det är fortfarande så här, hade John, det är självklart att han ska skydda snören om man får öroninflammation, men det är ändå bara ett ick, jag kan inte för det. Alltså Mario och dina, och det vill bara säga en grej, och dina sjögräständer, det är också ick. Fast är det verkligen det? Jag vill ställa, det är klart att ni har ick på varandra, precis som jag och John har. Men idag är det kärlekens dag, vi ska inte lägga mer fokus på era icks, det ska vi inte göra. Nej, absolut inte. Nej. Det är bara John och jag som vill skapa lite problem även hos er. Precis. Men nu ska Tamara och jag bege oss för att köpa någonting till våra pojkvänner. Men vad kan man köpa i Thailand som är bra för alla hjärtans dag? Vad har du tänkt? Alltså jag har tänkt att köpa, kanske man kan skriva något fint. Och sen hade jag velat köpa någonting, alltså en present, en riktig present. Jag vet inte vad jag ska köpa. Jag började tänka typ så här, åh gud, ska jag köpa typ så här Oreo-kakor? Han älskar sånt. Jaha, vi ska köra sådär. Vad ska du göra? Kan man inte göra en liten korg typ med saker och ting som man vet? Men vad tänkte du? Nej, men jag vad ska du köpa för sak här i Thailand? Vad tänkte du gå och köpa i stånden? En fejkklocka, ja. Vad finns det? Kan man inte göra en liten korg med typ såhär? Du gör precis det du vill. Ja. Det är ju det som är själva Game grejen. Game on, Mario 1. Game on. Ska vi åka första stopp? 7-Eleven, eller? Okej, vi kör. Är du redo? 100%, allt är redo. Hej, power out. Just det, men har du inte berättat att det är problem med elen? Åh nej, hela elen har gått i lås tänkte jag säga. Nej, det här har inte vi tid med. De har ju stängt. De har stängt hela 7-Eleven för elen är av på hela jävla ön. Nu har det blivit ett sånt stort problem. Att de har stängt ner 7-Eleven. Mm, it's closed. Yeah. Ja. Ja, nej men då säger vi så. Då går vi till Big C då. Ja. Vi går till Big C. Jag kan tänka mig att kanske handla något i den här affären. Vad säger du? Vad känner du? Samtidigt känner jag lite så här. Vad kan man hitta där? Du, Ellen får se gasolin till John. Han brukar alltid säga, nu har jag tankat moppen, det har ni. Så då kanske jag bara ska handla det. Gud, det här är verkligen, det kan bli riktigt bra. Eller så kan du sluta i bråk. Ja, det är det. Ja. Nej, jag kan faktiskt köpa en boll till John. En boll? En boll. John älskar ju liksom bollar. John älskar ju fotboll och så. Köpa boll. Ja men du vet, ibland blir jag lite såhär, du vet, ibland behöver han rastas. Förstår du? Åh, hattar, de här vill jag faktiskt testa på riktigt. Hur öppnade man den här hjälmen, Tamara? Jag vill kunna hålla den här. Gud, så här kan vara så fina tycker jag. Kolla vad fin jag är. Kolla vad fin jag är. Den här var faktiskt fin på riktigt. Jag vill köpa en romantisk present. Men vad ska du då köpa här inne? Jag vet inte hur romantiskt det kan bli, Tamara. Gud, ni är så cheesy ni två. Och det är så mörkt för att det inte finns någon el. Nej, och det doftar. Oj, vilken fin väska. Kolla, den här var jättefin. Tror om John hade köpt en sån till mig, då hade jag blivit jätteglad. För då hade jag känt så här, nu har du verkligen tänkt. Ja. Förstår du? Men jag kommer snarare få typ den bikinin. Förstår du? Nej. Med typ den handduken där det står krabi på. Krabi också, inte krabi. Ja, exakt. Men alltså jag hade kunnat köpa, det här hade kunnat vara något för John. För John är som ett litet barn. Han gillar att ha bollar och sånt. Men vem ska han bolla med? Det är ju det. Lilla Ivy. Fast det är typ, jag tänker om vi ska gå på stranden imorgon. Ja, det kanske han och Stefan. Strandtennis. När jag sa det här om dagen, då sa båda de bara, åh fan vad kul, vad har du det? Ja. Nu ska jag kolla. Vad är det sånt här du vill ha? Fast romantiskt. Kanske en liten Chanel. Men jag vill köpa ett sånt armband och ett domino. Nej, jag köper dominot. Det var min idé nu. Nej, men alltså Klara. Jag kommer köra domino och strandset. För det här är verkligen. Jag vill att min man ska visa din man vilken man han är. Du vet att de har slått vad om vem som är bäst i domino. Och då tänker jag, vad är bättre än att köpa domino och faktiskt göra upp om den här matchen? Klara. Min man är ju domino-mannen. Det är din man som har fått för sig att han gillar domino. Alltså min man klarar allt. Och klarar din man. Alltså min man, han klarar allting. Alltså. Men de är säkert svindyra det här eller? Men alltså klarar du 450. Ja, men ja, det var lite dyrt, så okay. Men jag kanske bara ska ta för det priset hon sa. Jag vet orkar inte pruta. Nej, vet du vad jag tycker vi gör? Vi går till nästa ställe, kollar. Ja, om inte det finns där. Ja. Eller om det finns där, då köper jag där. Ja. Annars kommer jag tillbaka. Och så köper jag. Nej, jag ska ha det. Strandset och domino blev det för mig. Jag ska dock säga, det viktigaste för mig på alla jävla stan jag är i Sverige, det är rosor. Ja. Men jag sa ju nyss att jag inte bryr mig om rosor här. Men det är för att, vad ska jag med rosorna i Thailand till? Ja, jag gillar ju att ha dem på mitt vardagsrumsbord och kolla på dem varje dag, förstår du?
Och då gillar jag vita rosor. Jag är väldigt specifik. Jag gillar inte så mycket röda. Det blir lite cringe igen. Men jag är inte den som är den. Får jag röda rosor så är jag jättelycklig för det. Men du åker vidare till nästa butik då. Kör. Vad hittar du nu för tramsigt? Det blev ett jättesvårt val. Vad ska du välja mellan? Ja, men jag hittade klorofyll. Klorofyll? Ja, och den dricker jag ju på morgonen. Och så finns det glutation för magen. Men sen hittade jag alkaline water. Som alkalizes the stomach. Ja, nej, men då tar väl jag en Pepsi Max då. Precis som vanligt. Precis som det ska vara helt enkelt så tar jag en liten Pepsi Max. Gud vad jag älskar att de här burkarna nu finns. Den här är 24,5 centiliter. Och det finns vanliga stora också. Men det här räcker för mig. En liten slurpa. Mm. Okej. Okay. Nu går vi även förbi våra thai-box istället. Jag kan inte förstå folk som tränar mitt på dagen när det är som varmast. Jag kan inte förstå det. Men, för morgon. Här är en till butik vi kan kolla i. Du kanske bara ska köpa en tatuering till Steph. Han vill ju tatuera så här. Oh my god. Det får räcka någonstans. Vet du vad? Hello, hello again. Nu försöker jag bli kompis här på en gång så att jag... Nej, det här är min... Jag har första tjing här. Nej, jag har ju första tjing på strandtennis. Okej, då får jag första tjing på den andra. Men vadå? Ja, för... Du får första tjing på dina saker. Nu har jag äntligen handlat. Det blev strandtennis för mig och domino. Det är min. Och när vi väl betalar, du säger Tamara... Can you please make a gift? Och de båda satt där och bara... Friend, you ask for too much. Och det jag bara, ja Tamara, det gör du faktiskt. Nu frågar de för mycket grejer. Gud, jag ska köpa en sån här till Dora. Hon älskar ju såna här att ha på kylskåpet. Det ska jag göra. Nu har även Mario nummer 2 köpt present till Stefan. Vad blev det? Det blev en fake Cartier. Fake Chanel. Hon köpte fake Chanel halsband och en fake Cartier ring. Men toppen kände jag då. Då sätter jag mig här och väntar på när hon ska ta ut nya pengar, för nu är pengarna slut. Så då, nej men då åker vi hemåt. Och så får vi se vad killen hittar på ett loss. Är du taggad? Alltså så. Men den här funkar inte. Har du höga förväntningar? Alltså snälla, ja, hade jag fått en ros, jag hade blivit så glad. Jag vill antingen ha en massage, eller en glass från 7-Eleven. Eller en fruité banan med glass. Men jag hade velat ha en röd ros. Men du vill ju ha såhär cheesy grejer. Men jag kan också tänka mig en röd ros. Det är väl alltid kul med blommor. Jo men verkligen. Men det är så här, inte i Thailand. Jag kan lika gärna bli lika grann för en toarulle. För de är faktiskt slut i vårt rum. Ja, nu åker vi hem. Och så får killarna ta över kameran. Och så får vi se vad de hittar på. Nej, kom inte hit. Gå bort Stefan. Kan du säga till John att kolla bort? Är han? Okej, nu gömmer jag dem här bakom ryggen. Det är vår tur. Står du? Håller du i det hårt? Jag tänker vi åker lite, sen kommer vi förklara så att ni kan hänga med. För de kanske lyssnar, de är här inne bara. Okay. Jalla då. Så hej, det här är min bror Darren och Steph. Okej, vi tar det på svenska först, then we'll take it in English. Yeah, okay, så för några dagar sen så bestämde jag och Stefan för att köpa rosor till Tamara och Klara. Och det gjorde vi här genom vår bror Darren, så vi har beställt 25 rosor var som kommer komma på alla hjärtans dag. Så Darren, present yourself. Hi, my name is Darren. Right now we are here in Koh Lanta. So if everyone have ever have a chance to be here, please we welcome you to Jeff Signing, also here in Koh Lanta. Perfect. So thank you so much for everything. Always. And the service 10 out of 10. He ordered 25 roses, so 50 roses. The service and the food. Yes. I'll always be for you guys, bro. My guy. Nu ska vi vidare till nästa del, och det är att vi ska hitta någonting till som passar deras personlighet. Så vi delar upp alla hjärtans dag i två delar. Så nu åker vi, Steph. Let's go. Nu är det dags att hitta presenter till Tamara och Klara på alla hjärtans dag. Budet är väldigt begränsat, men Klara har ju bränt sig, så lite aloe vera kräm blir det i alla fall. Sen ska vi kolla om vi kan hitta något lite mer romantiskt. Jag måste lära mig att vlogga det. Ni som följer Klara vet ju att Klara är en riktigt godisrotta. Det finns tyvärr inte så mycket att välja på.
Men vad passar med hennes personlighet än godis? Så nu ska vi ta lite choklad, lite Cola Haribo-nappar och lite smått och gott. Yeah, så so det blir dubbla rosor. Yes, we want roses. Ja, de var inte så jättefina, men de duger. Ja, men perfect. We will take a few roses. Jag ska inte ljuga. Vi blir råhasslade. De vill ta 1500 baht för allt det här. Men det är så här. Förklara. För min älskling. Men det viktigaste, det är ju presenten som kommer komma på onsdag. Det här är lite förprov till dem, så de blir lite nöjda och blir glada. Lite romantiskt, bjuder dem på middag ikväll. Tänker vi, det blir superbra. Här har vi slutprodukten, ser ni. Det är lite choklad, det är lite Haribo. Stefan tog en ros, lite aroma eller doft. Någonting. Jag tog rosen. Ja, bara rosen. Ja, Stefan tog bara rosen. Då så. Så nu ska vi se vad de har köpt till oss. Jag vill bara lägga lite tanke bakom det här. Klara älskar rosor. Så om hon inte får rosor, jag vet det knas. Hon älskar godis, choklad. Och hon har benämnt sig, så hon får aloe vera. Sen kommer ju, fan jag sagt det typ 20 gånger. Sen kommer de här rosorna. Sen på onsdag kommer hon få 25 rosor av mig. Tamara kommer få 25 rosor av Stefan. Sen har vi pratat med vår grabb Darren. Så vi ska gå på mysig frukost på deras restaurang. Så det tänker vi bli våra alla hjärtan tag. 100%. De kommer älska det. Exakt, låt oss gå hem nu. Så nu är killarna alltså hemma. Och nu är det alltså en stor tid verkligen. Det här är verkligen jättespeciellt. För nu är det faktiskt snart solnedgång. Och att jag har så höga förväntningar. Ja, också jättehöga. Har du? Alltså, jag hoppas du... Vet du vad jag börjar tänka? Jag börjar tänka att du kanske har dukat upp massa rosor på stranden. Som ett hjärta typ, och levande ljus. Så vi inte hoppas på. Ja, jag tänker att du har köpt biljetter till en NBA-match. Och vi ska flyga dit. Det här är jätteroligt. Ja. Jättekul. Alltså jag tänker typ att jag ska du få... Du får en påse till din ju. Men vad, vilken fin present! Mitt inte inslaget. Mm. Bara så här. Då ser vi vem som faktiskt har. Vi får se vad som är, det handlar om, vad som ligger i, älskling. Men då går Tamara och jag i förväg. Vi går i förväg då, vanliga strandvägen ner. Oh my god, tänk om han friar nu. Alltså oh my god Tamara, tänk om han friar till mig nu. Vad gör du då? Nej, alltså vet du, nej alltså gud jag säger ja. Men vet du vad jag tänker också? Tänk om de har, du vet så här, för jag tänker att de har borta så jävla länge. Mm. Så jag börjar tänka så här, kan det vara så att de typ har planerat med levande ljus och rosor på stranden? Oh my god, får jag bara säga så här? Oh my god! Nej, vänta, om de gör detta, Klara. Då säger vi ja. Nej men, jag har redan sagt det i och för sig, men jag säger just det på andra gången. Ja, alltså jag börjar typ känna det att så här, de kanske har börjat duka upp med levande ljus. Men jag sa till John, och då sa John så här, han bara, nej. Oh, har inte för höga förväntningar. Nej, jag hatar när folk säger så. Men jag vet. Nej, och sen nej, såg jag en liten box nu. Ja, det var ju Tiffany, tror jag. Ja, och det gjorde mig ännu mer livrädd. För jag vill inte ha några jävla fake Tiffany-smycken. Eran familj kan hålla dem för er själva. Men då var jag så här, jag vill inte ha några sådana. Alltså, fint smycken vill jag jättegärna ha. Och jag skiter i märket. Ja, men om det ska ha märke, då får det faktiskt vara äkta. Annars skiter jag heller i märket. Vet du vad? Men där är vi lite olika, du och jag. Ja, men kanske lite så, ja. Men vet du vad? Alltså oh my god, nu börjar det bli, jag är så spänd nu. Alltså rulla spänningsmusik nu Lina, för nu fucking smäller det. Och jag känner mig så ful som kommer med mitt paket så här. Och John har redan fattat, för här ser man ju racketet. John har ju redan fattat att det är ett strandracket. Nej, man ser inte. Det kan vara en handske. Ja, fast fan, varför köpte ni inte det boxningshandsket till honom? Och då kunde jag... Vad tänkte vi med? Alltså nu... Åh nej! För John tränar ju typ varje dag boxning här och lånar de här äckliga, svettiga handskarna. Nej. Varför köpte jag inte ett par handskar? Oh. Jag kommer säga det att så här, åh fan, jag tänkte verkligen köpa, men jag visste inte vilken styrka du ville ha. Mm. Det, så kommer jag säga. Så att han fattar. Var är våra pojkvänner? Solen går liksom när som helst ner. Det jag blir så stressad. Jag var lite snitsig för kameran. Det gick inte alls bra det här. Jag fortsätter rulla spänningsmusik Lina. Det här är så spännande. När som helst nu går solen ner.
Och jag sa tydligt till John, rakt ner vår vanliga strandpromenad. Och jag har ingen mobil med mig, Tamara har ingen mobil med sig. Så nu kommer de båda missa vart vi är. Såklart. Och vi kommer missa dem. Och där gick solen ner. Och så blev det bara en present i mörkret. Nej men gud, friar han? Nej gud, oh, gud jag blev stressad. Nej, men gud, lägg av. Nej, men trodde... Nu trodde vi att det var frieri här på gång. Men herregud, de tar ju vanliga turistbilder. Oh, Tamara, du... Gud. Men gud, är det John och han som står och väntar? Tänk om jag gick ner här och bara John står här och tänt upp massa ljus. Fy fan vad cringe. Men fy fan vad mysigt. Det är jättegulligt. Usch. Det är en drön här. En drönare? Ja. Inte drön. Men jag tänker, ska vi stå här som två fån och bara vänta på dem eller? Ja. Kan inte jag få göra ett hjärta i sanden eller något sånt där? Oh my god. Vänta, jag ska fixa. Ska jag göra till det? Gör det. Toppen. Gör det Tamara. Vart är du på väg? Du måste ju upp mer nu. Men det här var det konstigaste hjärtat jag har sett faktiskt. Men vad är det? Det är ju ett B. Det här är ju ett B. Det är ju inte ett hjärta, det här är ju ett B. Hjärta. Ska du bara stå och se på någon Tamara här eller? Du får fixa ditt eget hjärta. Men va? Om du snälla kan göra det till dig. Men bara våra män. Hallå, fixa det till mig då. Aha. Stefan plus Tamara, fy fan vad töntigt. Men det är gullig Tamara, ja då. Där kommer ni! Oj, är det nu du friar älskling? Hjälp, nu jag blir livrädd. Här kommer de. Nej, älskling! Jag vet inte. Åh, min Valentine, no. Älskling, hör du Stefan. Du är min enda ros, du är min enda kärlek. Han känner mig vänta, så bra. Vänta, lugn John. Min enda ros, min enda kärlek. John, kram! John, hur känns det att jag är din Valentine? Bra som det kanske är. John vill inte pussa mig idag för jag har bränt läpparna och då är han lite såhär. Har du en ick på mig igen? Kolla älskling. Nej men! Tre rosor, en för dig, en för mig, en för Ivy. Och 9 choklader, en för varje månad som du bar Ivy. Alltså 9 såna här, vänta vad sa du nu? Du, jag, Ivy. Ja. Månad 1, månad 2, månad 3, månad 4, månad 5, månad 6, månad 7, månad 8 förlossning. Oh my god älskling! Och Haribo-påsar. Och godispåsar. Ja, och det är inte klart. Det har bränt i va? Så vi lägger på en liten aloe vera där. Den är jättedyr älskling! Nej! John har ick på mig på självaste jävla dag. Vad fint älskling! Jag är mitt inte lika romantiskt men jag tänkte på dig som personlighet. Ska vi börja med Johns presenter? John, då tänkte jag. Jag tänkte att det är personlighet för det. Du kan inte sitta still, du vill göra grejer. Och så tänkte jag så här, du är min man, okej? Okay? Ja. Jag tycker det är dags att visa vem som är alfan av dig och Stefan. I domino. Exakt, för de har snackat om som sagt, vem som är bäst. Och nu är det upp till bevis. Det är alltid bäst. Och 3-0 i Uno. Imorgon ska vi vara på stranden, så då ska vi köra lite sån här. För det tycker du är kul när jag ligger och solar. Ja, tack. Det var jätteromantiskt älskling, men jag visste inte vad jag skulle göra för romantiskt i dig. Din far är. Men va? Men vad är det för svin? Allt all kan ge mig, jag älskar dig. Tack, vad fin. Vi tappar aloe vera. Gud vad fint älskling, 210 baht. Det är dyrt. Det är tack älskling. Alltså bra, men han har gjort det så fint. Har du sett det här Tamara? Ja, jättefint. Men okej, då kan vi gå över till er. En sak, det är till dig John och till Klara. Jag sa innan, det enda jag vill ha är typ en något röd, en röd blomma. Och så fick jag det. John, säg något. Nej, vet du vad? Nej, jag är så glad. Jag är också så glad älskling. Du med va? Du älskar mig för den jag är. Ja, jag älskar mig. Älskling, du älskar mig för den jag är. Älskling, för den jag är. Okej, och nästa. Vad ska Stefan få? Det här ska bli kul. Jag gav dig två sånger. Vänta, kolla nu, jag var med nu. Och hon ordagrant sa, Stefan älskar det här. Nej, det sa du ju. Men det här är en symbolisk grej för okay. Wow, vilken fin förpackning älskling. Valde du den själv? Ja. Älskling, var så smart som det är.
En kartering. Wow, älskling. Älskling. Det är otroligt. Alltså, jag... Nej, jag mobbar. Oh, lillfingret ju. Älskling, hur visste du? Nej, men... Älskling, det var den finaste ringen jag fick efter våran vigselring. Älskling. Men det finns en till present. Mer. Men älskling, mer? Ja. Jaha, men det behövdes inte. Nej, älskling. Han bara, jag vill inte ha mig. Den också var lite rolig. Klara mobbade mig. Älskling. Men den här du kan få. Ja, det finns en symbol också. Chanel. Älskling. Men du kan ju byta ut den. Jättefin älskling. Älskling. Oh, älskling. Nej. Dubbel C, för du vet att jag ser det två gånger. Får jag se på halsbandet? Den är jättefin. Gud vad fin. Jag förstår tanken bakom det. Det var faktiskt fint, ja. För att ringen symboliserar liksom vår kärlek. Ja, och jag måste bara säga, det här är ju faktiskt en love, Cartier love bracelet. Ja, men det är ju inte en Cartier. Ska vi börja där? Det representerar. Ja. Okej, men du är väl på samma lag och mobba dem? Symbolen. Ja. Och det ger man faktiskt till sin käraste. Ja, exakt. Det ger man till sin käraste, för det symboliserar. Det är därför man har nyckel i, för att då låser man liksom, man låser. Ja, det är ju ett love bracelet. Precis, du behöver inte säga till mig, jag har. Jan, nu du vet varför. Precis. Ja, bror, kolla. Mm-hmm. Jo tack. Mm. Men det var fint. Gud. Men den är lite för stor för dig, va? Fin! Vet du vad jag egentligen skulle köpa till dig? Och så ledsen att jag inte hittade. Thai-boxningshandskar. Mm, så tar man här som inga. De finns ju på Muay Thai istället. Men jag visste inte vilken storlek du ville ha. Ja, det finns bara en storlek. Nej, för du sa att de var för små. 12 är små. 14. Ja, men det var det hon sa. Mm. Ingen fara, jag är jättenöjd med mitt. Mina racket. Jag är faktiskt jätteledsen att du är missnöjd. Jätteledsen att du är missnöjd. Det är inte missnöjd, det är tanken som räknas. Ja, det är det. Ja. Vad var det för tanken du gör? Vad sa du? Vad var det för tanken du gör? Vad var din tanke om den här presenten? Kan du snälla berätta det igen? Ja, berätta så jag kan. Ska jag få förklara hur jag tänkte? Att du, så här, när jag ska ligga på stranden imorgon när vi ska ha stranddag som vi har sagt. Då vet jag att du kommer tröttna efter en halvtimme. Och då kan du och Stefan köra strandtennis. Stefan, kan du ge mig match på tennis? Vem kommer vara bäst? Kan du ge mig match på tennis? Jag vet att jag kommer ge dig en match. Här. Vi är uppe här. Men inte nu, Jan. Han ska få halsbandet på sig först. Vänta, halsbandet på först. Det sitter tajt. Det var koppel, va? Nej. Kolla. Vad fint, Stefan. Du, bra jobbat. Krisman. Ska ni köra en match här och nu? Kolla vilken bra present, Jon. Jon, var det inte en bra present, Jon? Så, 1-0. Jon, ja, det var väl en bra present? Superbra present, älskling. Kolla, ni använder den direkt. 100%. Jag har börjat äta upp min choklad här i. Så med det här sagt säger jag faktiskt tack och hej. Och vi ses snart igen. Och vet ni vad, sitter ni där ensamma nu, deppa inte ihop. Alltså alla hjärtans dag är en vanlig fucking jävla dag. Och låt ni inte luras av alla de här perfekta bilderna på Instagram där det ser ut som att vara så jävla perfekt. Det är ofta inte så jävla perfekt. Det finns problem med de flesta relationer, om vi säger så. Men med det sagt, var din egen Valentine. Så, det ska jag säga. Det var jag i alla år och det gick så bra. Gå inte ens in på Instagram. Det här är en cringe dag. Men om ni sitter där och har en partner, njut av det. Så hörs vi snart. Hejdå!